Nu är vi i Björkliran, jävligt fint väder idag. Ska dra till Riksgränsen och filma. Det finns en hel del kickers. Ja, vi har byggt ihop ungefär 3 feta kickers som vi bara står här och väntar på att få köra. Så det tror jag blir kul. Jag vet att det kommer bli. Yes.